Man måste leta länge för att hitta ett hängivnare umgänge med smidiga glidare som bär på kikare. Som ständigt med spänning tittar upp mot kronorna, honorna som är så trogna sitt projekt. Springer käckt runt med packning och taktik som gör dem till mästare av lavkännare. Det kanske inte verkar som det fränaste av vänner man kan jobba med, men har du något viktigare att komma med? Ni pratar bara strunt ni andra, för de här tjejerna har 18 områden att knata runt i, vandra. Och i och med deras undersökning får vi reda på om lavarna går under eller är under ökning. Vi får reda på om luften vi andas är så himla hälsosam, om den är frisk eller om den är som damm. Det finns några indikatorarter i Upplandsbro, tjejerna har kartor av den så att de kan spana in laven och ta reda på hur illa är egentligen luftföroreningsbelastningen. Efteråt kanske vi måste säga till någon att förbättra läget, för ser ni inte att det är kast igen? Men det är inte bara att ge lavarna rötter, klyvöppningar och kutekula. Så lyssna på vad tjejerna har att säga, jag tror faktiskt det kan vara en smula kul, va? Intressant, helt ärligt, för visst är det härligt att kunna gå ut och ta en nypa o. Att förbättra miljön kanske till och med blir en ny passion. Att skapa en bättre plats genom en hjälpande hand i ett kanske annars skälpande land. Så låt oss alla ta vårt ansvar medan det fortfarande finns ett land kvar att representera. Så ta inte koll på hypogymnia, platysmatia, brioria, usnea och pseudovenia. Konstiga namn. Och nu ska vi ut och samla in lavarna och se hur de ser ut. Det handlar om lavarna. Ja, nu ska vi ut och räkna lavarna och se hur de ser ut. Det här är lav och jag. Det är så mycket som måste stämma när man inventerar. Till exempel ska krontäckningen vara mellan 20-60%, inte mera. Lutningen högst 10% och inga större ojämnheter. Avstånd från motorväg ska vara minst 200 meter. Minst 4 hektar med dominans av gran. Ej torrmark med lavtäcke eller berghällar. Ej överkilad mark med stora inslag av sumpfläckar. Och man måste gå långa sträckor, så packa så att ni inte får så tunga säckar. Men man måste ha med sig linjal, måttband, protokoll, topografiska kartor, kikare och en 10% kaliumhydroxidlösning. Och ni är min räddning, barn, ta nu en strid, hör ni. Detta med lavinventering kan faktiskt vara ganska komplicerat, så jag ska berätta lite till. Ja, det kommer mera. Det är uppdelat i variablerna förekomst, storlek, riklighet och vertikal fördelning. Detta måste tjejerna tänka på när de är där ute som en liten glad förening. Ett gäng som är som en förening av Naturvårdsverket. Tänk om ni får noll på alla mätningar, sjukt svårt värde. För man ska räkna ut ett medelvärde på alla variabler. Detta gör man när man är klar med. När man räknar storleken så snittar man bara på de träden inom ramen av de man undersökt. Jag vet, det låter som en hel vetenskap att få ett sånt här arbete klart. Men bara man fipplar på så ska nog även det sista gå. Att skriva den slutliga rapporten som sen ska in till kotten som beställt jobbet, den tomten som bestämde att man skulle göra ett projektarbete, det var väl käckt det. Men det är faktiskt kul att göra ett stort arbete med rent samvete, veta att man jobbat hårt och länge och att man känner att det blev riktigt bra i slutändan. Jag är glad att jag fick skriva den här låten. Och nu vill jag bara säga lycka till Sanna, Unn, Lollo och Ellen. Och hoppas att ni har haft det kul själva. Ja, nu ska vi ut och samla in lavarna och se hur de ser ut. Det handlar om lavarna. Ja, nu ska vi ut och räkna lavarna och se hur de ser ut. Det här är lav och jag. Ja, nu ska vi ut och samla in lavarna och se hur de ser ut. Det handlar om lavarna. Ja, nu ska vi ut och räkna lavarna och se hur de ser ut. Det här är lav och jag.